Nåja, den här videon ska handla om biodiversiteten på jorden som det talas ju mycket i medierna om att den är hotad. Ordet biodiversitet betyder alltså miljöns mångfald, alltså ekologisk, biologisk mångfald. Och då kan ni ju fråga er att varför är biodiversitet något viktigt? Varför är det viktigt att vi har en hel del olika orörda ekosystem med en stor mängd olika arter i, och inom arten så ser individerna jätteolika ut och det finns en stor variation. Nå, allt har sitt värde. Biodiversiteten minskar ju på jorden för att människan inverkar och rubbar alla ekosystem. Människan rubbar regnskogen genom att hugga ner den och grunda oljepalmsplantager, ta virke till möbler, förstör den genom svedjebruk, att man bränner ner skog och odlar i den. I Finland så hugger vi ner en hel massa naturskog, omvandlar den till ekonomiskog, och ekonomiskogen är inte lika biodivers som den naturliga skogen, och allt det här då leder till att mångfalden på jorden, såväl genetiska, alltså inom individer av samma art, inom artdiversitet, med andra ord att det finns en stor mängd olika arter inom ett område, och ekosystem, biodiversiteten, betyder att det är en stor diversitet av olika ekosystem och en stor mångfald olika arter inom en viss region, alltså inom ett visst område. Så biodiversiteten kan indelas i tre nivåer: genetisk diversitet, artdiversitet och ekosystemdiversitet. Biodiversitet, som jag sa, betyder mångfald i miljön och studerades på tre nivåer. Här har vi den genetiska diversiteten, och det är alltid en skillnad mellan individer av samma art. Och då talar vi förstås om djur som förökar sig sexuellt, alltså könlig reproduktion. Organismer som förökar sig könlöst, asexuellt, så där förekommer det en ganska liten variation. Om det förekommer så beror den på mutationer och övriga faktorer som vi talar om mera i biologin. Artdiversiteten är mängden olika arter inom ett visst område, och den minskar mot polerna för att det blir mindre solenergi per yta real när vi rör oss mot polerna. Och det är en av de mest påverkande faktorerna om man talar om biodiversitet, det är mängden energi som kommer till jordytan. Mellan vändkretsarna så kan solen stå i zenit, och det betyder att solljuset kommer i en rak 90 graders vinkel mot jordytan, och en mindre mängd markareal värms upp häftigt, och en stor mängd inkommande strålning leder ju till exempel regnskogs sådana biom, alltså stora ekosystem som är enhetliga och sträcker sig ut över stora arealer. Och regnskogen har ju en sån otrolig diversitet för att den inkommande strålningen i den tropiska zonen är helt häpnadsväckande stor. Sen jämför vi där som solstrålningen kommer snävt in mot marken, alltså i en typ 30-50 graders vinkel. Där max 50 graders vinkel. Här uppstår det så kallade tundra, och tundran är mycket vanlig i Sibirien, norra Finland och i hela den polära temperaturzonen. Och tundran har ju stora problem på det sättet att den är ju otroligt artfattig, och när den här tundran då, när permafrosten, alltså evig is som finns här i marken, smälter, så kommer tundravegetationen att ersättas genom helt biologisk succession, alltså utveckling av ett område. Nya arter kommer att ta över när tundravegetationen då dör ut, när det blir för varmt för den. Så klimatuppvärmningen påverkar verkligt mycket det här tundran och tundravegetationen, som vi redan talade om i en tidigare video. Artdiversiteten, och sen var det ekosystemdiversitet, och då ser ni att det finns en stor del på sådana tidvattenområden som vi dock inte har i Finland, utan de är mer på de här större oceanerna. Så där talar man om så kallade ekologiska gränszoner, alltså kanteffekt, vilket betyder att här på det här tidvattenområdet som tidvis är torrlagt och tidvis under vatten, så här kommer biodiversiteten att vara extremt hög, för att här blandar sig två olika ekosystemsarter ihop och bildar en plus-effekt, så det är två stycken från skogsekosystemet och från vattenekosystemet, och det här är ytterst, ytterst biodiverst och högproduktivt, det här intertidal, alltså det här tidvattensområde.
No, människan påverkar, som ni ser på den här bilden, är biodiversiteten otroligt mycket. Och det här är i Finland, så ser ni ett kalhygge, och på kalhyggen så brukar man då hugga ner den här skogen helt och hållet, lämna bara vissa så kallade fröträd och stå här och där, som då ska ge frö. Men den viktigaste beskogningsmetoden är ju plantering av skog, vilket ni ser här borta. Så ser ni att man har återplanterat den här granskogen. Och det som är dåligt med den här ekonomiskogen är ju det att den består av monokultur, alltså en och samma art, i det här fallet gran, lika gammal gran. Och då vet ni ju att biodiversiteten verkligen inte är något hög, för att det är ju enbart evertebrater, alltså ryggradslösa djur som trivs på gran, som kommer att trivas där. Lövsångare och övriga småfåglar som trivs i lövskog finns då inte alls på platsen. Nå, ekosystem håller på att förändras och försvinner, och de känsligaste ekosystemen är ju de som nu redan är hotade, och de ligger alltså i områden med liten solstrålning under året, alltså Arktis och Antarktis, norr och söder om kalottområden, alltså nord- och sydkalotten 66,5, eller någon kan säga norr om 65 grader latitud N och S. Och då förstår ni att när det blir varmare på jorden så kommer tempererade zonen att förskjuta sig norrut, tempererade zonen här på södra halvklotet att skjuta sig söderut, och det betyder att de svagaste ekosystemen, alltså de som redan nu är artfattiga, kommer så att säga att skuffas ut från bordet och falla ner för kanten av bordet när de här andra pressas upp, och tropiska zonen breder ut sig mera norrut och mera söderut, subtropiska mera norrut. Finland kan till och med få subtropiska klimat om klimatuppvärmningen skulle bli extrem, och tempererade klimatet pressar ut det kalla klimatet, och de här arktiska och antarktiska känsliga ekosystemen försvinner. Avskogning är någonting som är ett stort problem, speciellt i regnskogsområden. Där ser man september den 9 2000 och september 26 2006, och alla de här nya områdena här är kal. Hyggen, det är en satellitbild, otroligt bra typ av fjärrkartering, fjärranalys, där man får bilder av de här vegetationen och hur vegetationen då försvinner under åren. Och problemen med det här kalhuggande, alltså avskogningen då i regnskogen, är ju faktiskt det att en stor del så använder lokalbefolkningen för det första till brännved, och så odlar man oljepalm i regnskogen, alltså stora multinationella företag kommer och hugga ner den här primärregnskogen och börja odla oljepalm då till energibruk. Och det är ju jättedålig övervakning av skogägoförhållanden, markägoförhållanden, och så är det dessutom korruptionen som betalar mest åt staten och tjänstemännen och övervakarna, så de får göra vad de vill på de här områdena. Det drabbar ju mest de här fattiga u-länderna, där man då avskogar, hugger ner primärregnskog och då startar till exempel plantager på platsen där man då odlar pengagrödor. I det här fallet är det bananplantor som håller på att växa upp. Och de här bananplantorna då, så de odlas på den bästa marken, och lokalbefolkningen, de får jobba för slavlöner på plantagerna. Pengarna från de här cash crops eller pengagrödorna, så de går ju utomlands till multinationella stora företag som Chiquita och Dole, och inga pengar blir i landet. Och ett fenomen som man brukar tala om i det här fallet är land grabbing, alltså att den bästa marken, som jag sa, tas och köps upp billigt av multinationella företag. Lokalbefolkningen svälter, det här ger ju ingen föda i princip, kaffe och kakao och banan. Och på det här sättet så är det ett jättestort problem när avskogningen leder till något negativt. Färre skog i regnskogen, som jag sa, då binds det mindre koldioxid och det blir en ökad klimatuppvärmning, och där har ni ekorrhjulet igång. Och när man avskogat erosionskänsliga sluttningar, så trädens rötter har ju förbundit det här ytvattenflödet när det har regnat. I regnskogen regnar det ju varje dag, häftigt, häftigt. Och när regnskogen huggs ner så kommer de här sluttningarna att bli erosionskänsliga, och det rinner ner en massa sediment ut i floderna och de slammas igen.
I i-länder så hugger man ju ner betydligt mindre än vad det växer igen. I Finland hugger man ner en 60 miljoner kubik i år och det kommer tillbaka och växer tillbaka en 80-85 miljoner kubik. Så man skulle kunna ännu hugga ner betydligt mer skog per år. Men då ska ni se på den här bilden att förstå att de här ekonomiskogarna som man återplanterar är ju aldrig biodiversa utan ni ser monokultur. Det här är tall av samma ålder. Mycket artfattigt i de här ekonomiskogarna. Så i i-länderna så planterar man mera skog nu för tiden än någonsin, men tyvärr så leder det inte till en ökad biodiversitet. Och när man förvandlar skogarna i Finland och i andra europeiska länder till ekonomiskog så försvinner ju skogens roll och skogens producent av ekosystemtjänster, alltså upplevelser, rekreation, fritidssysselsättningar, bärplockning, svampplockning. Den alltså går helt till spillo, den här mycket viktiga aspekten som lockar utlänningar till Finland på ekoturism. Så det är inte så enkelt spåret man tänker, som man kan tänka på den här problematiken. Våtmarkerna är ytterst hotade. Vi har myrar omkring på jorden och så har vi träsk och mangroveskogar. Och mangrove är ju någonting som är en tät vegetation med så kallade luftrötter. Och ni förstår ju att de här mangroveskogarna som växer längs med kusterna är otroligt viktiga för de dämpar ju avrinningen av sediment ut i havet som då förstör korallrev genom att vattnet blir grumligt och så hindrar det också stora vågors kraft att nå direkt på kusten. Så våtmarkerna är mycket viktiga, både myrar och mangroveträsk, för att de får vattnet att rinna långsammare. Och då blir det mindre och lindrigare översvämningar, men tyvärr så utdikas våtmarker för att få det till odling och skogsbruk. Mangroveskogar så börjar man att odla jätteräkor och tigerräkor och olika andra former av akvakultur och då måste man hugga ner de här mangroveskogarna vid kusterna. Och då blir det stora skador, till exempel för korallreven och sedimenten rinner ut i havet. Korallreven, no, en korall är ju en blandning av en alg och ett koralldjur. Och korallreven byggs upp av kalciumkarbonat, alltså av döda koralldjurs kalciumskelett som bygger upp och sen har ni levande koralldjur och inne i de här tentaklerna till exempel här så har ni zooxanteller. Grönalger som utför fotosyntes och ger då socker åt det här djuret, koralldjuret. Korallreven finns mest här som ni ser på östkusten och Great Barrier Reef har vi en av de världens mest utrotnings- och skadade, ska vi säga så här, att hotade områdena. Och korallreven som sagt kräver klart varmt och salt vatten och därför förekommer de bara i tropiska zonen, mest i tropiska zonen. Det finns nog också kallvattens sådana korallrev. Men de mest hotade är de som ligger i tropiska zonen. Nå, varför är de då hotade ska vi se på. Korallreven delas in i kustrev, i barriärrev och i atoller, alltså korallöar som är då ofta runt gamla vulkaner. Och de här är alla lika hotade kan man säga. Kusträvena håller på att dö ut. Korallblekning på grund av att sediment rinner ut från land vid översvämningar och häftiga regnfall på grund av att mangroveskogarna då tas bort och som förhindrar sedimentavrinningen. De här stora barriärrävena hotas av till exempel bottentrålning, grumling av vattnet, en ökning av havsvattennivån på grund av just då till exempel klimatuppvärmningen. Turister dyker och bryter loss korallbitar, det är ju straffbart, till exempel i Australien, det är mycket hårdare straff på det här, men ändå gör turister det som att få ta hem ett minne. Hoten mot korallreven är som jag sa, så är det då grumligt vatten som beror på ökade mängd alger, alltså eutrofiering, övergödning och sedimentavrinning i vattnet på grund av att man tar bort mangroveträsk. Stigande vattenyta på grund av klimatuppvärmningen för att de här korallerna trivs bara i grunda vatten på grund av att de utför fotosyntes så behöver de vatten, alltså det här ljus. Sjukdomar som drabbar dem och det är så här nyinkomlingssjukdomar och sjukdomarna blir vanligare när de här korallerna mår dåligt. Överfiske med bottentrålar river upp koraller och söndrar koraller. Fartygstrafik och oljeläckor, fisk- och skaldjursodlingar, alltså akvakultur, tigerräka som jag förklarade om. Och turismen är mycket stora hot mot det här
korallreven. Här ser ni korallblekning och här ser ni ett friskt korallrev. Och då märker ni nog tydligt skillnaden vilket som mår bra och vilket som mår dåligt. Biodiversiteten ska ni veta vilka tre nivåer det ligger, man talar om. Man talar om genetisk, art- och ekosystemdiversitet. Så ska ni veta vad det händer på jorden när biodiversiteten sjunker och varför den sjunker. Och så ska ni veta någonting om mangroveträsk och korallrev. Finns trevliga videon som jag satt i Google Classroom. Tack för den här videon.